välkomna till en ny vlogg. Idag är det onsdag. Jag tänkte att ni skulle få hänga med på en onsdagsvlogg. Det är väl en rätt vanlig dag idag. Vi ska då titta på lite trevligheter. Nu när jobbet ska jag förbi Maria Nilas kontor. Och då så ska jag få håret fixat och fönat och lissat av dem. Och jätterolig grej, men Filippa är där på möte samtidigt. Så att vi båda är där 9:00 och sen så tar vi oss till kontoret tillsammans. Så blir det vanlig jobbdag. Och sen så efter jobbet av vi med tjejerna och lite sånt. Så ni kommer hänga med på allt. So fresh, so cute. Och dagens outfit, jag har en suit från Selfie. Det här är någon slags, vad heter det här materialet? Suede, eller jag vet inte. Och boots från Selfie, t-shirt i Kalles. Vi har bestämt att idag ska bli en så bra dag. Så steg ett, put on some music. As you promised me that I was more than morgon. Fan, vi hade på I'm in Texas. Den skulle vi haft när det steppa. Coming down, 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 down. Det är dags för lunch och jag har förvånansvärt med mig senast då. Jag med mig matlåda. Spaghetti förstås, som jag lagade igår. Jag har precis upptäckt att man kan göra varm choklad på kontoret, så det är jäkla nice. Så nu blir det en stor kopp hot chocolate. Klockan är 4, solen skiner. Jag är på väg mot AV med tjejerna i vanlig ordning. Det ska bli supermysigt, vi ska gå till Frippes. Dock öppnar de 16:30 och det är då jag och tjejerna ska ses. Så jag är så här mellantid nu. Vi har 40 minuter innan vi ska ses. Så jag vet liksom inte om jag ska sätta mig någonstans och ta ett glas vin. Eller om jag bara ska gå jättelångsamt och typ prata med mamma i telefon. Alltså, ni ser! Solen skiner som bara den. Oj. Apropå tjejerna som jag ska träffa nu, så har jag faktiskt lite klipp från förra fredagen. Då åkte vi nämligen hem till min mamma och pappa, hela tjejgänget. Och varför vi gjorde det var för att Verona ska vara med i print för Elle. Så att hon fotade hemma hos dem för ja, men hela, alla foton. Hon ska vara med i liksom tidning Sexobladet Elle i maj. Så vi var där och jobbade därifrån för att supporta. Fick även möjligheten att vara med på några bilder, vilket var dröm. Men jag tänkte att jag kan lägga in de klippen här, så får ni hänga med lite på fredagen den någonting februari hemma hos mor och far. Hej hörni, god morgon. Idag är det fredag, klockan är 9:30. We have arrived and we have an issue. We have problem number one. Okay. Is that the makeup artist was booked for next Friday? Oh no. So I've just been on the phone with his friend. Okay. Oh my god, and he's coming. Or his friend. Okay, so he gave me two options. Either he came to do my makeup, but he's in work. I didn't want to drive him out here. But his friend that you love. No, he's busy. Okay. He can't get a makeup artist in like 20 minutes. Or, so what he is doing is he has sent, it's on the way, a bag this size of black makeup. This size. But also, and you're so good at makeup, so you can do it on your own. Yeah, and also and you prefer doing it on your own. I have a lot of breakouts, so I was kind of looking forward to like the makeup artist. Like, yeah, but you can do that. Oh my god, you look amazing, Rona. Amazing outfit. Oh my god. I love both of the shoes. The whole outfit is incredible. Okay, is it on loan or is it bought? Seriously. I have those shoes, right? Those blue shoes. Yeah, I think it matched better with the blue stripes. Hello! Everything is so nice. Verona, what the frick? Do you have to give it back? Hello, Miami. No. Miami. No, I don't Miami. Miami. You can keep it. Yeah. I mean, this is a full makeup
Verona's looking fab. Look how she made that. No, would you look truly amazing. We should do lessons where like I help you get like really fancy English. Yes. Get you fancy English. Oh, shit. But, and then you help me with Swedish. I think, because what I've realized now when my English is just getting worse and worse, that like in meetings, I don't know, like I cannot talk professionally or professional or whatever you say. So like I even use my swing or like my bad English grammar in meetings. You sound professional in meetings, actually. Yeah, you do. Okay, Verona is about to get shoot. Och här har vi en rack. Det här är fyllt med handpicked selfie-pieces som Verona har valt. Nu har vi fått äran att vara med i ett group shot. Så tjejerna får vara med. Men det kanske inte kommer med. Det kanske inte kommer med i exemplaret eller vad det heter. Donnorna myser. Dit vi ska, de har inte öppnat än, så vi sa vi sätter oss i solen och beter oss som en typisk svensk som tar in varenda liten stråle. Men så mys. Från AV till, oj, förlåt, till NK-nyckelkväll. Vi har mött upp Mimmi här borta och vi har fått bubbel och nu ska det shoppas. Vi åkte hem, beställde sushi och nu ska vi dricka vår kväll. Hej allihopa! Kolla vem som kom hem till mig. En främmande man. Hej hej! En främmande pojke. Jag har i alla fall haft en så mysig kväll. Vi gick ju på AV och sen blev det NK-nyckelkväll och då kom mamma och Mimmi och sen så gick jag och Alice och Filippa hem hit och köpte med oss sushi och drack lite bubbel och åt middag. Så mysigt. Nu är klockan typ 9:30 och jag ska sussa för att imorgon så är det pilates 8:00 och jag tänker att ni får hänga med mig imorgon också. Så blir det en liten 2 dagars vlogg. Det är väldigt trevligt. God morgon! Klockan är prick 07:30 and the sun is shining today. Nu ska jag traska till Bikorn och jag ska köra med Filippa och Peggy, vilket ska bli så trevligt. Vet ni vad? Idag ska bli en riktigt, riktigt bra dag. Alltså jag somnade, vänta, har Adele på högsta volym. Never mind, I'm fine. Det jag skulle säga var att jag somnade 10:30 igår, 10:30. Så skönt. Gick upp typ 7 i morse. Många timmar har man sovit då, typ 8:30, 9, jag vet inte. Nu pilates, which I love. Sen ska jag ta vaccinspruta, vilket känns jättebra för jag har skjutit upp det. Sen ska jag till jobbet och vi ska lite workshops och sånt. Sen ska jag hem. Sen ska jag möta Filippa, så ska vi förbi en vintagebutik, systemet. Och sen ska vi hem till Alice. Och då ska tjejerna ses igen. Otippat, alltså det är så här mina dagar ser ut typ everyday. Det är liksom jobb, AV med tjejerna, jobb, middag med tjejerna. Men idag ska vi ha International Women's Day dinner. För det är internationella kvinnodagen imorgon. Så det kommer bli supermysigt. Alice har typ förberett lite så här lekar och sånt och vi ska klä upp oss. Så nej, det kommer bli underbart. Hello, träning avcheckad. Nu ska jag ta vaccin och sen ska jag träffa mamma. Sjukt obehagligt. Hissen går väldigt långsamt. Pilatesen var så nice. Och nu blir det vaccin, sen blir det frukost. Mamma, jag är så hungrig. Så jag hoppas inte jag typ svimmar nu när jag har vaccinet för att jag inte har ätit den. Men ja. Vaccincheck och det känns ju bra. Men först och främst, what the, vad dyrt det var. 2000.
300 kronor och jag ska ta 3 doser. Det är ett skämt. Jag vet inte, alltså det är ju ett skämt. Och så sitter man där och ser man så här, ja, vad ska jag göra? Jag kan inte vända om och gå, eller? Eller jag vill ju ta ju vaccinet av en anledning. Jag behöver ju ta det liksom. Undrar ifall de hasslar en. Eller ifall det faktiskt är så dyrt. I don't know. Men nu har jag tagit första sprutan i alla fall. Och jag har lite ont i armen. Jag har mätt upp Milton och mamma. Nu är det frulladags. Solen skiner verkligen. Kolla vad vi gosar. Min bombad ass. Jäkla gulligt. I've been throwing things around. It's alright when you're best. Nu har jag duschat och ska byta om. Jag kommer typ bara köra en chill outfit för att jag ska bara jobba i 4 timmar och sen ska jag hem igen. Så vi drar på oss något chill, något som är snyggt med solglasögon för att solen skiner. Och sen sminkar vi oss lite snabbt och sen drar vi till jobbet. Okej, makeup routine. Step 1, välja skin food. Typ den bästa primern och återfuktaren man kan hitta. Så, sen har vi min nya produkt som jag köpte igår från MAC. Den här tar jag innan jag tar Charlotte Tilbury, hade jag tänkt. Och tydligen är det bästa sättet att blanda ut den här med händerna. För att den behöver typ värmas upp, så att det är bra att liksom gnugga in den innan. Jag vet inte om det är bättre att lägga på den i ansiktet först och sen blanda ut för att veta att man har rätt mängd liksom. Det här blir bra. Det här känns som en perfekt till att ha typ när man inte vill ha smink, bara lägga på ansiktet. Den är inte så täckande, den är mer bara ger ett nice glow och färg typ. 2. Charlotte Tilbury Flawless Filter. Jag måste gå hemifrån om typ 5 minuter, så det gäller att vara snabba nu, hörni, nej. Jag är inte bra på att hantera stress. Alltså när jag har bråttom, då blir det jag som de här sengångarna i den här filmen, vad heter det, Syltropolis eller vad det heter, som gör allt i slow motion. Alltså jag kan inte vara snabb. Känns typ som fredag idag. Solen skiner. Jag har massa roliga planer. Jag har haft en superbra morgon. Jag menar, klockan är 11, så att jag kommer in på kontoret lite senare idag. Vilket är lyx. Och sen har vi bara massa roliga workshops och möten. Och sen kväll med tjejerna. Helt otroligt. Well, my body's been a mess. Kaja, concealer. Chanel, cream, bronze. Jag tog bus häromdagen, så jag kände typ att jag inte behöver jättemycket. Jag inte blir helt orange. Oj, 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 nu måste jag gå hemifrån på sekunden. Jag älskar att köra läppstift som blush. Det här är från Charlotte Tilbury också i den här färgen. Det känns lite casual. Okej, people. We have a final look. Ska vi se vad jag ska ställa upp. Jag har solisar, second hand, Alice jacka. Ett par typ silkes pyjamasbyxor från Big Book. Och ett par klackar som också är från Big Book, men köpta på Selfie. Så nu går vi till kontoret. Mellis. Oj. Oops. Hej gänget, jag är nu hemma. Jag känner att det här har inte varit min starkaste vloggdagar. Det känns som att jag bara vloggar lite här och där. Klockan är nu 16:30 tror jag. Supernice dag på jobbet. Jag hade en jättekul, eller 3 roliga möten. Bara ett var Visual Identity. Ett superroligt projekt som vi gör just nu. Med hela Visual Identity inför StyleMind. Så det var superkul. Nu har jag gjort 2 rostsmörgåsar med sliced banan på. Det är så jävla gott. Och sen så kommer Filippa hit när som helst. Ska vi fixa i ordning oss lite. Och sen blir det middag hos Alice. Så vi tar med oss en flaska vin. Alice lagar någon god pasta. Och tjejhäng. Underbart. Makeup done. Jag gjorde, tog läpp. Penna som typ eyeliner. Och så duttade jag ut det. Det är lite mörkare än vad det är i verkligheten. Ja, så här ser det ut i verkligheten. Så jag drog det längst in på ögonen och sen på ögonlocket. Och sen så är det här min outfit. Jag försökte liksom create en kvinnlig outfit. Men den här kändes bara, jag vet inte riktigt vad det är för vibe. Men lite så ängla vibes. Ängel alltså, inte ängla som jag. Så att jag har en kjol som är second hand. Eller alltid second hand. Faktiskt allting, till och med smycken. Den här köpte jag på Humana i Milano. Det här koftan och linnet är ett set från Selfie. Som är från Ralph Lauren till grund. Och halsbandet är från ett UF-företag när jag själv gick i gymnasiet som
sålde second hand smycken. Nattis överföretaget. Och så en liten fläta på det. Tell us about the pre-drink. Ja, jag måste ta fram allting. Nu är det International Women's Day dinner. Antingen är det den här. Då är det rhubarb and... rabarber. Hur säger man det? Pomegranate. Granatäpple och rabarber. Och den ska man... Det är liksom en vodkautblandning som man ska blanda med bubbel och bubbelvatten. Ja, skitnice. Eller så får man en gin med... Förlåt, nu glömde jag igen då. En gin med en blodapelsins gin. Man får ju ta alltså, båda om man vill, men... Mm. Jag kommer bli galen. Just det. Ja, men ska vi börja med gin-grejen då? Ja. Om det inte räcker kan jag ta vodka. Kolla vilken pasta. Vad är det för pasta? Det är en vitlöks- och olivolspasta med någon krydda som mamma sa att jag skulle ha. Och fiorentina. Fy fan vad gott. You are my best friends. I said my best friends, you are my best friends, and you're a woman, and tomorrow it's International Women's Day. Pretty good. Oh, thank you everyone. Thank you. Superwoman. Superwoman lappar, man har skrivit sitt namn extra. Och då ska alla vara lite rätt och skriva en kommentar till varje person. Men gud, jag blev typ lite berusad. Vi har ju druckit drinkar och vi har druckit bubbel. Nu ska vi gå igenom allas texter, alltså, åh gud, det här är så mysigt. What's the status? Tell me about the plans. Vi ska ut och festa. Yeah.